De andra börjar inte vara så långt därifrån. Nu kommer de andra. Titta. De är fina de där två skavlarna, men lite för klena. Lite för klena. Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Vi är i Östergötland igen hos min vän Johan. Han har en och annan dovhjort på sin mark och har behov av att vi ska skjuta kalv. Och då tänkte jag att vi ska passa på att testa lite olika ammunitionssorter för att se lite verkan i djuren och flyktsträckor och så vidare. Så min tanke är att vi ska skjuta, om vi lyckas, en kalv med tipstrike, en med Oryx och en med Echo Strike i 3006. Ungefär under samma förutsättningar. Och sen har Johan en plan att skjuta en stor skovel idag också, så att vi ska försöka på oss det också. Börjar vi att ladda bössan med Echo Strike. Ska jag stanna kvar där uppe och hålla span? Så ringer jag ifall det är något. Nu har vi ett gäng hinderkalvar här. De är på cirka 200 meter. Vi har en skogsridå som vi då kan ta oss fram till. Vinden är rätt. Den är nordvästlig, alltså ner så här. Och står rakt framför oss så att vi smyger lugnt och försiktigt framför, ska vi se. Och från bakom träden här så försöker vi gå skymd av träden så långt vi kan. Ett alternativ kan vara att vi kan skjuta från den höjden ner. Ja, just det. Det går rätt. - 160 meter. Vi kommer inte ha bra kulfångare. Så alternativet är att vi smyger igenom ridån. Kommer upp helt rätt i vinden på ett bra håll. Tack. Det var en kalv som stack. Vinden har inte upptäckt oss. Nu står hjortarna på kanske 30-35 meter framför oss. Det var en kalv som anade något och sprang iväg, men hindarna anade inget. Så kalven står där och funderar lite och hindarna verkar vara kvar. 27 meter står de på. De sticker nog snart. Vet du vad? Vi gör ett försök ner till kanten. Ta med pinnen. Vi var lite för bra för att smyga. Så vi kom in på 27 meter.
på andra sidan kullen. Vi trodde de skulle bara stå ute och beta här på kanske 90. De hade gått in precis. Men vi fick kredens på vår förmåga att röra oss tyst i naturen i alla fall. Ja, det där är en galopp. Vi köper den. Vi hittade den i sista ljuset. Jag tror det är en kalv. Vi ska göra ett försök. Okej, är du med? Ja, det fick en bra. Det har ju skjutit. Det var en hankalv på 120 ungefär. Så vi försöker hålla oss inom 20 meter när, på samma avstånd när vi skjuter här. Så vi sköt precis i väcket bakom bogen så att vi inte liksom skjuter hål på bogbladet. Så att nu sköt vi med Echo Strike och den tecknar för en bra träff. Och så sprang den en liten bit så att vi tar och hämtar pannlampan, klassiker, ligger i bilen. Ska vi bara leta reda på den här, det borde vara tydligt och enkelt. Och här börjar det blöda ordentligt. Men om det inte var här han vred sig, för han gjorde så och så har han gjort en båge här. Här är så här tips man kan se. Ni ser höjden här. Det är ju helt rätt höjd för blodet. Här ligger den. Och här ser vi. Har skjutit förmodligen lite snett. Det var ju ganska mörkt. Så här i utgångshålet. Man känner att det går lite snett framåt. Vi ser här var vi har ingångshålet. Där har vi det. Precis där vi siktar. Bogbladet känner man. Här har vi skjutit precis bakom. Och så stod den lite mer vinklat än vad vi trodde. Med den här typen av skott så har man minimal köttförstöring. Så nu ska vi ju ta och flå den här imorgon. Och titta på hur mycket blodutgjutelser och hur mycket kött som man måste skära bort när man har skjutit med en Echo Strike på det här sättet. Sen ska vi ta och mäta upp också hur långt den här har gått från skottplatsen. Ja, men här har vi ungefär skottplatsen, så att jag skulle uppskatta det till att det han sprang i en liten båge. Så ungefär 40 meter har den gått från skottplatsen in i skogen ungefär. Då är det en ny dag här i Östergötland. Vi har en grupp dovhär som vi ska smyga på med några vita hindar och lite kalvar. Då laddar vi med Oryx som är den Echo Strikes föregångare. Vi har ingen kalv fri.
var inget trevligt kulfång upp mot berget där uppe. Så att, och sen så ville vi skjuta en kalv och det var kan ha varit någon kalv med där, men det var mest hinda faktiskt som adjur och inget bra kulfång, så vi fick hoppa den. Vi kör vidare. Vad är det där? De är där. Fan, kommer stöta de andra jävla också. Såklart. Men det är en klassiker. Här är 2 spetsar. 3 spetsar. Det är bra, du är på väg ut. Det är ljus också. Det är Johans herrklubb. Ja, det är det. Såklart. Ja, den är kvar. Det är 100 meter. Ja, exakt. Spännande. Supertydlig träff. Det bara stod som en tjock stråle med blod ut. Det gjorde precis som kalven igår. Den vände ifrån oss. Och sen tog den fart. Jag såg den hoppa. Det var liksom ordentligt. Det var en tjock så här stråle ut med blod. Så där ligger garanterat där. Men det blir intressant att se hur långt den har gått. Det här var 100 meter ganska exakt. Så 20 meter till ungefär från igår. Så att vi går fram och kollar. Ja, här har vi ju skottplatsen. Då är det tydligt när vi skjuter precis bakom bogen, så det här är väldigt tydligt lugn. Så den har gått upp här. Kan man konstatera så i alla fall att det är betydligt mera blod med oryxen. Det är mycket blod, men helt i rätt höjd. Där ligger den. Ja, här har vi ett ganska identiskt skott med det igår. Precis bakom bogen och ut. Ja, jag har ju till och med lite lunga här mitt. Precis bakom bogen båda. Och rikligt med blod. Men jag skulle säga att vi ska mäta upp lite. Den här har gått längre. Den har gått nästan dubbla sträckan skulle jag säga. Det man ska ta med sig med den här är ju att han hade ju ett gäng kompisar med sig. Och fick lite draghjälp av att hänga på. För det är ett flockdjur. Och kalven igår var helt själv. Så att den hade liksom ingen att hänga på. Nu klev vi bara ut i sidled här. Så vi fick trädridån som vi sköt vid. Så jag bara mäter på trädet bort och det är 55 meter. Så att jag skulle säga att det är
vi uppskattade igår, det var ungefär 45 meter. Så 10 meter skillnad, ish. Och som sagt, han hade ju sin flock som han hängde på. Så att, ska vi säga, flygsträcka mellan Ecostrike och Oryx Silencer i 3006. Klart likvärdig. Nu har vi släpat ner hjortkalven här till vägen. Ett litet tips, ett trix. Nu ska vi lämna den och vi har en ganska lång bit kvar till bilen. Och behöver lämna den här och då kan korparna väldigt snabbt vara framme och börja äta på den. Då tar tomhylsan och lägga bara på hjorten. Då något som blänker, som är något udda föremål, då vågar de som regel inte sätta sig och börja äta på den. Så att lämna tomhylsan på hjorten sådär, det är ett hett tips. Nu ska vi byta ammunitionssort igen. Nu stoppar vi Tipstrike Silencer. Ska vi se om vi får en skillnad i verkan i målet om vi hittar någon hjort att skjuta. Vi har ju kontrollskjutit de här 3 ammunitionssorterna så att vi vet ju skillnaden mellan Tipstrike, Oryx och Ecostrike, så vi kan ta hänsyn för det. Det är väldigt lite skillnad, framförallt för det här avståndet. Men då, så att man inte bara stoppar i ammunition utan att provskjuta den innan. Där nere. Johan, kom. För en flik jag gjort den med. Där står en klump där. Ja, en liter. Ja, det är den. Det är den. Ska du leverera? Ja. Ska du leverera? Alex. Det finns en flikig hjort där framme. Den är till dig. Ja. Ta bössan. Ser du de 2 som står till höger om den torra stubben? Den hittar av de 2 har jätteflikiga horn. Ja, jag ser. Ja, titta på den, kommer se tydligt. Avstånd. Det är 160. Jag har klickat ut. Är det den vänstra eller? Ja, den vänstra. Ja, du avgör när det är fritt. Ja, det är alldeles där uppe. Han är klar. Tack. Jag hoppas den filmar den här nu. Den blinkar röd lampa här bak på displayen. Ja, det hade inte räknat med. Jag och Oskar bestämde oss igår när vi tittade på att den där ska bort. Men du, var det inte kul grej om Alex fick skjuta den? Helt rätt. Bra, tack.
perfekt. Du kan slappna av. Som vanligt när kameramannen skjuter så finns det inget att klaga på. Helt rätt. Ja, det här var ju inget avelsämne direkt. Den har ju ett par år på nacken den här. Ja. Den har några år på nacken så att den curlar in här va. Den är hyfsat bred här men den saknar ju lite attiraljer. Den saknar ju en mellantagg här. Ja, där. Ja. Sen har den ju djupa flikar här. Men det här är ju en perfekt hjort som ska skjutas bort. Som inte ska tillföra något i aveln längre. Jag är glad ändå. Då fortsätter vi då. Ja. Nu får du ta över så det blir bra film också. Ja, och så får du ställa det där så vi kan ta lite kort när den ligger. Det är 4 stycken. Det är 67. Mycket närmare här. Är du med? Bra. Ja. Det där blev ju lite speciellt. Det var ju, försökte få dem att stanna. Och sen var den fjärde hjorten som jag tyckte vi såg till. Den dök helt plötsligt upp här och var närmare och stod helt stilla en kalv. Och då hade jag ju klickat för den andra. Så att jag höll lite lågt. Sen kanske jag tog toppen på hjärtat. Men vi går fram och tittar. Den ligger. Ja, här ligger den, kalven. Och det som hände som sagt, det var att följde en grupp som vi kanske märkte visslade för att försöka få dem att stanna. Vilket är ett så här knep att då kan man få en chans att de reagerar och stannar upp och så är man då beredd att skjuta. Men de ville inte riktigt det och så blev kalven stressad och då var det, när de sen kom in när jag flyttade ut, jag följde efter, då stod den här kalven där. Och då hade jag lagt ifrån mig handkikaren så jag kunde inte mäta avståndet. Så jag hade klickat för 150 meter ungefär. Jag visste att den här var närmare. Så jag höll ner lite. Så skottet in här det här är nog det är ju rätt i linje så att säga där vi ville vara. Men det tog lite lägre. Som ni ser så är det ju klockrent hjärtskott och lunga ut. Så att det är ett förhållandevis likt skott från de andra. Något längre ner. Men och avståndsmässigt hur långt den har gått? Ja, den har inte gått långt. Den kanske har gått en 30-40 meter också. Så att vi ska titta på skottplatsen och stega upp det. Men nu åker vi till slakteriet och så ska vi ta ur den här, titta på det. Och så ska vi flå alla kalvarna och titta på hur mycket kring själva sårkanalerna som man skulle behöva skära bort helt enkelt.
Ja, här har vi våra då 3 dovkalvar vi har skjutit. En kalv skjuten med tipstrike på ungefär 140 meter. Här har vi en skjuten med Oryx på ganska exakt 100 meter. Och här har vi skjutit med Echo Strike på 122 meter tror jag det var. Då tittar vi på ingångssidorna. Då ser man ju, det blir också lite på om man har träffat revben eller ej. Men den här har ju då inte träffat något revben. Det kan man ju se på vägen in. Ett väldigt fint litet hål. Den här har ju träffat rakt i revben. Då blir det mera expansion på kulan. Och mera blodutgjutelse. Och det var Oryxen. Sen har vi tipstriken. Den har tagit revben in. Och då ska vi titta på utgångssidan. Och då tittar vi på tipstriken. Har ju expanderat ganska mycket. Blött en del ner får man ju säga. Inte så våldsamt ändå. Men den är ju väl expanderad här. Vi har Oryxen. Den ser ut att ha expanderat betydligt mer. Och så pass mycket att här måste vi öppna upp bogen för att se lite. Och då ser man ju att här är ju ganska påverkat av blod i ett stort område. Och då säger ju regelverket att om man ska vara säker på att inte äta bly, då ska man skära bort allt som är uppenbarligen synbart påverkat av kulan ska bort. Det är ju det här kan man säga, plus 10 cm friskt kött till. Så då är vi uppe på ryggbiffar och så vidare. Vi kan även titta på den här sidan. Så här är ju påverkat. Så den här bogen, om man ska följa rekommendationerna, den är ju nästan till att slänga. Ni ser väldigt mycket blodutgjutelser upp så här. Vi tittar på tipstriken. Kan vi gå in och titta här. Här ser faktiskt ut att vara mindre påverkan kan jag tycka. Och in har vi ju, ser det inte ut att vara i stort sett någonting. Inte i riskzonen överhuvudtaget. Jättefin. Sen ska vi titta på Echo Strike som ju är den blyfria kulan vi har skjutit. Och det ska vi jämföra, den är ju snarlik med Oryxen. Det kan man ju säga i hur den har påverkat. Men skillnaden här är, det räcker med att skära bort det man inte vill äta. Det är ju ingen säkerhetsmarginal på det. Så här kan man ju bara putsa bort det som inte ser så roligt ut. Jättefint. Det är bara lite grann precis kring ingångshålet. Så att det här är inget att bråka om. Ja, hur ska vi sammanfatta det här högst ovetenskapliga testet? Vi har ju skjutit 3 dovkalvar på likvärdiga avstånd mellan 100 och 140 meter med tipstrike, Oryx, Echo Strike. Echo Strike är ju en kopparkula som ska motsvara Oryx fast utan bly. Jag tycker det man kan sammanfatta med att tipstrike verkar ju ändå ha slagit sönder minst av blykulorna. Men ändå gick den kortast. Dock sitter träffen lite lägre. Oryxen hade lite längre flyktsträcka. Inte mycket. Vi pratar 10-15 meter längre. Men det blödde väldigt tydligt. Det var lätt att se var den hade sprungit. Man såg också pumpat blod. Men det har ju också spritt sig. Så på de här 2 kommer man behöva skära bort ganska mycket kött. På Echo Strike så har vi likvärdig effekt. Som lite kortare flyktsträcka än Oryxen. Men vi kommer inte behöva skära bort mycket kött alls. Lite grann, bara det synbara. Ingenting kring. Så att för pyrsch och vilt man ska äta
så är ju min favorit helt klart Echo Strike just av den anledningen. Bra effekt och du kan ta tillvara maximalt av viltet. Då vill jag tacka först och främst Johan för att vi fick vara här i din... Ja, vi har ju ganska kul här till vardags. Inte till vardags, men ganska många gånger om året. Vi ses här ett par gånger. Ja. Det händer. Och hjortar, det finns det vet vi. Ja. Det var ju synd att det inte blev någon stor herre. Ja, vi hade ju sagt att snubblar vi över en stor fin så skulle vi ta... Och det finns ju. Ta den. Men, det finns. Det finns. Det var nära. Jag hade ett läge när jag var ute och smög själv, men då var ju kameramannen inte med. Så då fick jag avstå. Men du tror att du bor här då? Ja. Nej, men stort tack Johan för att vi har fått vara här och göra vårt lilla test. Om man Kul får säga att vara här. Ja. Kul också att vi hittade en bra avskjutningshjort också. Just det. Kameramannen, han har ju sin lilla trofésoppa. Står på marinad här. Så att han har lovat att den ska hänga ovanför sängen. Tack för att ni har tittat och hoppas vi ses snart igen.